Ja, nu är klockan 9:15, så välkomna de som är här till det här mötet. Och det går bra att ställa frågor via chatten eller via mikrofonen om man vill. Jag tänkte på förra labben, när man skulle normalisera alla de olika tabellerna som man fick. Ja, databaskursens labb nummer 4 pratar vi om, ja. Ja. Jag ska väl säga det att det har blivit en schemakrock, så att en del som är här kanske lyssnar efter operativsystemfrågor, men det går bra med bägge kurserna. Ja, labb 4. Yes. Jag funderade på sales-tabben. Om du hade några rekommendationer på vilken primary key man skulle sätta där? Ja, om man tittar lite på beskrivningen som finns av demodatabasen, så verkar ju, där handlar ju förstås om försäljning, och varje rad verkar ju vara någon vara som man har sålt vid ett visst tillfälle. Och tittar man på, jag tror det är övningsuppgift 3, den som heter, om man tittar på demodatabasen och analyserar vad den gör för något, så finns det en bild där på några kvitton, och tittar man på dem så ser man ju att vi har ju dels det vi kan kalla kvitton. Det är ett försäljningstillfälle ger ett kvitton. Och till exempel det här numret verkar ju höra till försäljningstillfället då. Varje försäljningstillfälle har ett unikt nummer. Varje kvitto har ett unikt nummer. Och sen så finns det det man kan kalla rader på kvittot. Att på varje kvitto så finns några rader med saker man har sålt. Det vill säga, vid varje försäljningstillfälle som har ett unikt nummer så har man sålt en eller flera stycken varor. Och i den här sale-tabellen så har man knölat ihop det där, så att vi har både information om försäljningstillfällena eller kvittorna, och vi har information om de enskilda raderna. Till exempel datumet hör till försäljningstillfället, och antalet av en vara hör till den varan då som man sålde på den kvittoraden. Och ja, vad är det som behövs då för att det ska vara unikt? Vad skulle du säga? Jag skulle säga att man måste kombinera nummer och item. Ja, det är inte svårare än så. Det är nummer och item. För då har man ju ett visst kvitto och en viss rad. Okej. Det stämmer, det stämmer. Så om man skulle dela upp den här tabellen. Jag delar upp den i alla fall så att nummer, item, quantity, credit och date är en egen tabell. Och sen den andra tabellen är store, department och employee. Nummer, date, item och quantity, så är det en tabell. Och credit. Den här, om man tänker liksom på den här grundregeln som finns om hur man kan tänka och även utan funktionella beroenden och alla de här sakerna, utan bara tänker på hur man ska designa databaser, så då är det en sån här regel om en typ av sak per tabell och sen en sån sak på varje rad. Och om man då tänker att den här tabellen är hopgrötad av dels kvitton och dels kvittorader, då skulle det vara naturligt att dela upp den i just en tabell för information om kvitton och en tabell för information om rader. Och man kan ju göra det här med funktionella beroenden, att man ritar upp funktionella beroenden och ser hur de hänger ihop då. Men vad menar du med information om rader? Liksom en rad. Ja, om man tittar på kvittorna som finns på webben då, i den här uppgiften, så ser du att det är ett antal rader. På varje kvitto är det ett antal rader. Jag kan ju gå till den så att jag kan kolla lite hur det ser ut här. Jag öppnar ett fönster. Och så ska vi se, där har vi den. Övningsuppgift nummer 3 här. Och så ska jag dela ut den där. Syns det där? Ja, det syns. Ja, här har vi, som det står i uppgiften då, ett antal gamla kvitton som vi hittar i en låda. Och tittar man till exempel på det första kvittot här då, så här har vi ju information som gäller själva kvittot då.
numret på det, datum, vilken affär det var, vem som satt i kassan och checkade ut det här och hur de betalade. Och sen har vi ett antal rader. Då. Den första raden är badhanddukar som är item nummer 118. Vi stålde 5 stycken. Den andra raden är twin sheet, vad nu det är för någonting, och så slakan. Item nummer 120 som vi sålde 1 av. Och då känns det ju som att de här sakerna som hör till kvittot, det borde ju vara i en tabell med kvittosaker. Och sådana här saker borde vara i en tabell med rader. Alltså rader på kvitton tabellen. De enskilda sakerna man har sålt. Och det går ju också att titta på funktionella beroende, att din tabell som du gjorde då, som har kvittonummer, itemnummer, kvantitet och vad hade du mer? Datum och credit, var det så? Ja. Datum och credit, om det hör ihop med kvittot, så är det funktionellt beroende bara av kvittonumret. Eller hur? Ja. Och då är det inte andra normalformer, för andra normalformer säger att alla de här kolumnerna utanför primärnyckeln ska vara beroende av hela primärnyckeln, inte bara av en del av den. Okej. Ja. Och det är ju också, det stämmer ju med det där med att det ska handla om en typ av sak och sen data om en sån sak på varje rad. För att har man något som är beroende bara av en del av den primärnyckeln, då är det ju data om i det här fallet kvittot och inte om kvittoraden. Och då är det ju inte en typ av sak i tabellen. Vart är itemnumret någonstans i första delen? Är det där som står Jones team och sen så står det parentes number 157? Nej, itemnumret är ju här nere om du tittar på badhanddukar som är nummer 118 till exempel. Jo, men jag tänkte om primärnyckeln är number och item tillsammans. Mm. Så borde ju den finnas i de tabellerna över, eller? Nu hänger jag inte med riktigt i tabellerna över. I raderna över, menar jag. Den, man delar upp de där två delarna i kvittot i två olika tabeller. Mm. Du har raderna där nere och så har du de andra tabellerna där uppe. De andra tabellerna där uppe. Payment method, checkout, store, date och receipt. Menar du kolumnerna? Inte tabellerna. Ja, kolumnerna. Mm. Då borde ju item number vara en kolumn där också, eller? I den ena i alla fall. Måste inte den vara i båda? Nej, alltså tänk dig om du har en tabell med information om kvitton. Själva kvittot. Sånt som inte gäller bara kvittoraden utan gäller själva kvittot. Ja, vad är det då som, om du tittar på kvittot där och struntar i raderna utan bara tittar på själva kvittot. Vad är det för någonting som gäller för kvittot? Ja, det är ju numret på kvittot, det är datumet, det är affären, står alltså varuhuset, det är vem som gjorde checkout och det är payment method. Det är ju de sakerna, och där finns inte något itemnummer med, utan itemnummer är ju olika för varje rad. Men det kanske är lättare ändå om du tittar på de funktionella beroenden som finns, för då ser du ju, om du ritar ut alla fullständiga funktionella beroenden, så ser du vilka pilar som finns och vad som bryter mot normalformen. Och då gäller det att få bort allt som bryter mot normalformen. Men vad innebär de med numren som står efter? Så checka Jones Tim, så står number 157. Det är alltså employee-numret. För om du tittar på säljtabellen så har du ju en kolumn som heter employee. Eller hur? Aha, okay, ja, okej. Ja, just det. Ja. Okay. Okej, okay, var det svar på frågan? Ja. Okej, okay, bra. Någonting som blir lite konstigt när man delar upp tabellerna på det här sättet är att det finns väl ingen primary key i den ena då? Ja, det kommer det göra. I den där det finns number, date, store och employee credit. Mm. Vad är det man ska kombinera där för att man ska få en unik key? Alltså man kombinerar...
Behöver du kombinera någonting? För tänk på att om det här är information om kvitton och varje kvitto har ett unikt nummer, då kommer det vara ett kvitto på varje rad. Jo, men i uppgiften så är det ju inte ett unikt nummer på varje rad. Nej, inte i tabellen. Det är ju det som är redundans. Du kommer ihåg att ett problem med onormaliserade tabeller är att man får redundans, saker som står på flera ställen. Och det försvinner när man normaliserar, så att det kommer att försvinna sen när du normaliserar. Hänger du med? Ja. För att om det står kvitto nummer 17 till exempel, om det står på två ställen att kvitto nummer 17 var den 12 maj till exempel. Ja. Ja, när du sen gör om det till att det finns en kvittotabell med ett kvitto på varje rad, då kommer ju de där två noteringarna om att kvitto nummer 17 som var från 12 maj att det finns, då kommer de så att säga att logiskt slås ihop till en enda rad, så att den ena, den dubbletten där försvinner. Alltså man, ska man ta bort rader i den här uppgiften eller? Ja, det kommer ju bli så, för att när man har, om man har en onormaliserad tabell så får man redundans. Det betyder att saker upprepas. Sen normaliserar man och då försvinner den där redundansen, så att upprepningarna försvinner. Och i det här fallet så ja, den ena raden med kvitto nummer 17 kommer då att försvinna. För logiskt sett så är det samma rad, för det har samma primärnyckel. Fast till exempel number, om man kollar på tabellen så finns det en till rad där number är samma fast det är lite olika grejer sen. Japp, det är till riktigt. Exempel. Men de här olika grejerna ska ju inte vara med i kvittotabellen, eller hur? Det är bara information som gäller för hela kvittot, som nummer och datum och sånt, som ska vara med i den här kvittotabellen du skapar. Department, och ska inte den vara, var ska den vara i sådana fall? Det beror lite på vad department betyder för någonting. Vad tycker du att department betyder? Ja, vilken department är i butiken? Women's clothes eller om det... Ja, man på ett kvitto då, så tittar man på datat, så vad ser det ut att vara för någonting? Kan man dra några slutsatser om, är det liksom den avdelningen man har hämtat respektive vara på? Är det den avdelningen som den som sitter i kassan kommer ifrån? Eller vad betyder det mer exakt? Jag antog att det var från vart, vilket item. Vårt item. Då hör det ihop med item och inte med kvittot. Då ska det vara på en annan tabell, antar jag. Då ska det vara en annan tabell, yep. Om man tolkar det så. Det går att tolka det på olika sätt. Men om man gör den tolkningen så. Okej. Okay. Okej. Men om man då försöker, man måste ju länka de här tabellerna med varandra också. Japp. Och då antar jag att man ska använda nummer. Ja, det stämmer. Men kommer det inte bli duplicates på sales då? Hur då menar du? Ja, om man tar över nummer till sales, eftersom det är duplicates i den ena tabellen, kommer det inte vara duplicates i den andra tabellen också? Om du tänker dig att du har en tabell med anställda som jobbar på olika avdelningar, och så står det att Kalle jobbar på avdelning 8 och Lisa jobbar också på avdelning 8. Är det en dubblett då att det står 8 på två ställen? Nej. Nej. Och samma sak kan det ju bli här. Om det står att den här varan köpte jag på kvitto nummer 177 och den här varan köpte jag också på kvitto nummer 177, då är inte det en dubblett, utan det är olika information, det är liksom olika fakta som man har lagrat. Och att det står samma nummer på två ställen, det gör inte något. Precis som det inte gör någonting att samma avdelning förekommer två gånger i anställda tabellen om två personer jobbar på samma avdelning. Ja, ah, okej. Okay. Mm? Jag tänkte liksom att varje rad egentligen höjt varje rad i den andra tabellen, tekniskt sett. Inte direkt, men varje rad hör till den andra. Jag hänger inte med riktigt. Varje rad i, om man inte tar bort någonting från den ena tabellen, alla riktiga dubbletter som det blev. Mm, dubbletter. Mm. Ja, så hör ju item 108, quantity 5, department 6 till liksom den första raden.
Den första raden i sales kommer ju höra till den andra raden i kvittoradtabellen. När du säger sales, då menar du liksom radtabellen som då, ja. Den nya tabellen som ska skapas, inte den gamla sales-tabellen. Rad för rad i alla fall, om man kollar rad för rad så hör du dem ju tillsammans. Ja, de hör ihop, eller? De gjorde ju det förut i alla fall, om man inte tog bort någonting. Låt mig bara bläddra tillbaka till så att jag kan titta på sale-tabellen här. Där är sale-tabellen. Ja. Och vad var det så för någonting? Att varje rad hör ju till varandra här, vill jag, eller varje kolumn hör ju till varandra. Varje kolumn hör till, ja, liksom kolumnerna. Om man tittar på en hel rad här då, så ja. Är det ju så att det hör ihop alltihopa. Eller? Ja, ja, det är så jag menar. Då man tar isär tabellerna, ja, så kommer ju fortfarande bådas rad, första rad höra tillsammans. Båda tabellernas första rad, till att börja med så finns det ju inga första rader egentligen i en tabell, utan radernas ordning är odefinierad. Det enda sättet att skilja rader åt är att titta på vad som står på dem. Det går inte att säga någonting egentligen som om första raden och så. Så att, och sen när man delar upp i två tabeller, då kan det ju bli så att en tabell får mycket färre rader för att det var dublett information där som försvinner när man delar upp det. Ja, det där menar jag, om man inte tog bort dem, då hade du ju fortfarande om man till exempel hade haft number och item i bägge de nya tabellerna, eller hur tänkte du? Ja, till exempel om du delar tabellen mellan från item och quantity, precis mellan där så delar du tabellen. Där, mitt på mitten där? Ja. Bara, ja, du menar bara dela ja. Ut den, kapar av den på raden. Ja, om man kapar av den så kan man ju se liksom att den första raden i den tabellen hör till den första raden. Ja, nej, det är ju det man inte kan, eftersom att raderna har ingen definierad ordning. Nästa inte, gång man skriver man ut den kan de komma i någon helt annan ordning. Så ja, tabellerna okay. måste vara hopkopplade sen. Om det hör ihop då, så måste de vara hopkopplade med en foreign key, en främmande nyckel och ett referensattribut. Ja, okay. Det är det enda sättet man kan koppla ihop tabeller egentligen. All right. Eller, alltså genom de värden som står på raden. Okej. Okay. Det där ser ut att vara fel. Men måste man alltså ta bort duplicates? Eller kan man bara lämna det som det är? Alltså om... Låt oss säga att du gör en ny tabell. Det är inte rätt om man säger att du gör en ny tabell med number och date bara. Ja. Då kommer du ha till exempel en dublett. Det här kvittot, om du ser vad jag ritar någonstans. Ja. Och den där, det är ju samma data. Så att de raderna kan man ju inte ha bägge i samma tabell. Då, för att då blir det ju en dublett här på primärnyckeln och det går inte. Nej, men jag tänkte mest bara så att man slipper gå igenom allting igen. Ja, alltså du kommer ju att... Där är dubletter. Det är egentligen bara två stycken rader här som är dubletter. Så de... Jo, men jag tänkte i resten av alla andra tabellen. För jag har inte tagit bort några dubletter i alla andra tabeller. Jag vet inte om det blir det, men... Ja, det kanske är några tabeller. Jag kommer inte ihåg riktigt vilka, om det blir några dubletter någonstans. Men... Jag måste förresten kolla vad det står i uppgiften här. Måste man... Jag tror inte det står någonting om att man måste lägga in... Vänta, ska jag kolla här. DBC. Man ska alltså gå igenom för varje tabell och göra om den så att den uppfyller. Man behöver inte skriva create table-kommandon och utföra dem i databasen. Så att det du ska göra är att ange vilka kolumner de nya tabellerna ska ha. Så att du behöver inte... Du behöver inte ta bort några dubletter, men du måste ju förstås inse att dubletterna försvinner i den nya tabellen. För det ingår ju uppgiften att man ska lära sig det. Okay. Vi kom fram till att när vi diskuterade det här så kom vi fram till att employee inte hade några changes. Är det korrekt? Vad sa du? Att... Employee? Mm. Den tabellen. Vi såg inte att den skulle behöva några changes.
Ändringar alltså. Nej, alltså om den är uppfyller BCN i fredagen, då behöver man ju inte ändra någonting. För, ja, det ser inte ut som en... Nej, när ni tittar på de funktionella beroende, vilka har ni hittat? Ja, allting beror av number. Ja, ja, men då är det ju klart. Då är det färdigt. Så om man inte till exempel antar att varje... Man kan ju liksom hitta på saker i stil med att alla som jobbar för samma person har samma lön eller någonting sånt. Eller alla som började jobba en viss dag ska ha ett visst datum, år ska ha samma manager. Det går att hitta på en massa konstiga beroenden som skulle kunna finnas, men det rimliga är väl att det är number som är nyckel och allt annat beror på det, och sen så är det inget konstigt. Okay. Då är det BCNF. Någonting som vi hade lite diskussioner om också, att vet du, ett NF första är att det ska vara, vad heter det, atomära värden. Ja. Men till exempel här står det ju Jones, Tim. Ja, och det där beror ju lite på hur man ser på det. Att, tänker man sig att namnet är ett enda värde. Man har någonstans i en ruta matat in Jones, Tim, och sen är det då ett det som står där. Och då är det ju första normalformen om man inte tittar på det. Om man däremot börjar jobba med det som att det är flera värden, till exempel vilka personer har samma förnamn? Och ska ställa en SQL-fråga då, som vilka personer har samma förnamn. Det blir ju supersvårt i SQL för att allting är hopgrötat här i namnet med både förnamn och efternamn. Så man vill ju helst ha två olika tabeller här, en med förnamn. Och kolumner menar du? Ja, kolumner. Ska man jobba med förnamn och efternamn separat då, så att man betraktar det här namnet som sammansatt av förnamn och efternamn, ja, då är det ju inte första normalformen. Men det beror ju lite på hur man jobbar med det. Man skulle kunna ta till exempel födelsedatum och dela upp det i århundrade och årtal på århundradet och hela tiden hålla på att jobba med det. Och vilka är födda samma århundrade och sånt här. Ja, då skulle ju det också bryta mot första normalformen. Så att vad som är och inte är första normalformen beror ganska mycket på hur man ser det. Hur man använder de värden som står där. Ja, okej. Så man behöver egentligen inte säga någonting om det? Nej. Alltså ni ska ju ange vilka funktionella beroenden som finns. Och hittar ni bara beroenden på number till alla de andra, och då är det ju klart. Ja, tack så mycket. Okej. Okay. Hallå? Yep. På tabellen debt eller department. Ja, department tabellen. Jag tycker det är jättesvårt att hitta funktionella beroenden i den här tabellen. Och här har vi där har vi debt, ja. Yep. Ja. Och jag tänkte fråga då om de tabellerna jag har gjort är okej. Okay. Ja. Jag gjorde två tabeller. Den första är number och name. Okej. Okay. Sen den andra tabellen är number, store, floor och manager. Okej. Okay. Och om vi börjar med att titta på funktionella beroenden från början. Eller om man börjar med att titta med nycklar, har du hittat några nycklar i tabellen? A number är ju primära nyckeln. Ja, okej. Okay. De andra är inte några nycklar. Man skulle ju kunna tänka, det är inte nödvändigt, man skulle ju kunna tänka sig något i stil med att name och store tillsammans också är en kandidatnyckel. För till exempel, finns det två damklädesavdelningar på samma varuhus? Det gör det förmodligen inte, men det är inte nödvändigt att göra så. Det är, okay. Men man skulle kunna tänka sig att name och store tillsammans också är en nyckel. Det skulle man kunna. Okay. Och vilka funktionella beroenden finns? Ja, den där jag egentligen kunde hitta var mellan att mellan number och name. Men inte till de andra då? Inte number primär nyckel? Jo. Fast... Ja. Jag vet inte, det känns inte som
number bestämmer ju inte vilket store nummer det ska vara, eller floor nummer. Eftersom olika numbers ger samma store och floor nummer. Ja, men tänk på att funktionella beroenden går åt ett håll, de är inte dubbelriktade. Så att, kan det, om avdelning 35 ligger i varuhus 5, var ligger då avdelning 35? Ja, den ligger ju i varuhus 5 hela tiden. Och då har man ju ett funktionellt beroende från number till store. Stämmer inte det? Ja, jag antar det. Däremot så går det inte åt andra hållet. Liksom avdelning 5, vilket var, eller varuhus nummer 5, vilken avdelning är det? Ja, det kan ju finnas flera olika. Så man får tänka på att funktionella beroenden som går från ett håll och till någonting annat och inte tillbaka nödvändigtvis. I sådana fall har ju alla funktionella beroenden till number i sådana fall. Alla... Från number. Från number, ja. Ja, så är det. Och då är ju allting klart egentligen, för då är det ju BCNF och inga problem. Jo, men då var det ju att försöka hitta, det så jag brukar jag försöka göra i alla fall, att hitta andra funktionella beroenden. Ja, hittar jag kan inte hitta några. Ja, som sagt, det går ju att tänka sig att name och store tillsammans får en nyckel och bestämde alla de andra. Och sen kan man ju börja fundera på, ja, är det så att en viss manager alltid jobbar på ett visst, vad heter det, våningsplan i ett hus, så att manager... Verkar det typ. Och skulle gå till floor och store tillsammans. Någonting sånt skulle kunna gå. Eller att kan en manager jobba på flera olika varuhus samtidigt? Det går ju att hitta sådana möjligheter som man kan fundera på. Men på riktigt skulle man ju behöva fråga de som har företaget då, som är det så här att man kan jobba på flera ställen samtidigt och så. Men det är ju ingenting som syns i tabellen skulle jag säga. Så egentligen man behöver inte ändra någonting? Nej, inte. Det beror ju på om du har bestämt dig för att det finns några fler beroenden eller inte. Nej, den enda anledningen jag egentligen ändrade var ju typ för att det typ make it sense, kind of. Jaha, jo. Ja, men tänk liksom, tänk den här enkla regeln att det ska vara en typ av sak. Och i det här fallet är det ju avdelningar, det är ju uppenbart. Och sen är det data om en sån sak på varje rad. Och tittar man då på första raden, ja... 35, det är avdelningens nummer. Book är avdelningens namn. Store är varuhuset som avdelningen ligger i. Flore, våningsplanen som det ligger på. Och manager, avdelningens chef då. Så att jag tycker ju att det verkar som att alla data här på raden hänger ihop med, eller handlar om avdelningen och inget annat. Så att då är det okej. Är det många det är så på? Som redan är BCNF? Ja. Ja, nej, men det ingår ju i uppgiften att man ska titta på dem och se vad man hittar för funktionella beroenden. Och tänk på då igen då att nu tror du gjorde felet här att du försökte rita ett dubbelriktat funktionellt beroende. Att store skulle bestämma number, men vi gör ju inte det. Okej. Okay. Jag vet inte, jag tyckte det bara kändes konstigt att 10 och 35 skulle kunna ha samma värde. 10 och 35 hade samma, hur menar du? Ja, 10 och 35 har både 5 och 5 i stor. Det tycker ja, jag, nej, liksom bägge, nej, bägge avdelningarna ligger i varuhus 5 så att det är inget konstigt med det egentligen. Men ja, det står ju 5 på två ställen, då kan man ju börja fundera på, är det här redundans då, betyder att det är någon konstig upprepning här, men det, i det här fallet är det ju inte det. Nej, det är inte. Ja. Okej. Okay. Ja. Hallå? Ja. Jag funderar på supply-tablet. Mm, supply-tabellen, ja. Ja. Vad ska S-num, P-num och J-num betyda? Ja, det är svårt att veta kan jag säga. För att supply, det är någon form av leverans som man får, verkar det ju vara. Ja. Som kanske har med suppliers, leverantörerna att göra. Och som kanske har med... om det var varor, om jag kommer inte ihåg om det var items eller parts items var det. Och det
det finns ju ingen dokumentation till databasen, så man vet inte egentligen. Det man skulle kunna göra då, om det hade varit på riktigt, hade ju varit att prata med de som jobbar med databasen och fråga vad sakerna betyder. Men nu går ju inte det, så att då får man till att börja med notera att det behövs dokumentation av databasen, för annars vet man inte vad den betyder för något. Ja. Sen får man hitta på någonting lämpligt som man tycker verkar vettigt med den tabellen. Okej. På den här tabellen parts, den är väl redan BNCF? Det ska jag kanske inte svara på, utan det är ju uppgiften att ta reda på det. Men det är ju inte omöjligt att tabeller är BCNF redan, va? Det är ju inget konstigt med det. Okej. Ja, tack. Ja, om det inte blir några frågor nu ganska snart, så kommer jag att avsluta det här mötet. Okej. Fråga här. Ja. I sale. Ja. Så är number och item först primary key tillsammans. I sale, så ja, det stämmer. Number och item tillsammans blir primärnyckel. Ja, och sen så måste man ju dela upp det. Eftersom det finns FB-förhållanden till båda delarna av nyckeln. Ja, det finns funktionella beroenden från bara en del av nyckeln. Och då är det andra de har formen. Ja, det är riktigt. Sen då när man delar upp det, så har man item, quantity, debt och number. Och sen number, date, store, employee och credit. Item, quantity, debt och number. Ja, och om man tänker sig att debt hör ihop med saker. Ja, det är riktigt. Ja. Och i den andra halvan så blir det... Resten. Inklusive number, menar du? Ja. Ja, just det. Mm. Mm. Men hur blir det då med nycklar i den första tablet? Eftersom man nu också har item och number. Vilket är en primary key då tillsammans, antar jag. Ja, i den tabellen med kvittoraderna liksom. Ja. Mm. Mm. Fast det är inte typ quantity funktionellt beroende till item. Och då bryter ju det mot... Nej, för tänk på att i den tabellen så kommer kvittoraderna från alla kvitton finnas. Och om jag på ett kvitto sålde item nummer 17 tre stycken, och på ett annat kvitto item nummer 17 fyra stycken. Det kan man ju ha. Det behöver ju inte vara så att på varje kvitto måste man sälja samma antal items. Då blir det ju inte funktionellt beroende. Okej. Okay. Men quantity och debt är då funktionellt beroende till hela primary keyn, antar jag. Ja, det beror ju på. Om man tänker sig att det är... Att debt hör till... vad var det debt var för någonting nu då? Det var... Department. Mm, ja, men vad betyder det för någonting? Hur menar du? Ja, vad betyder det? Vad är det? Det är en avdelning, men är det liksom den avdelningen man gick och hämtade varan på? Där varan kom från. Mm, ja, det beror ju på. Kan man sälja samma item på flera olika varuhus på olika avdelningar? Då är det ju inte beroende av item. Nej. Och då funkar ju inte den här tabellen. Ja, om det inte är ett beroende, om det inte är beroende på item. Men blir det väl? Eller? Det blir väl beroende på item. Det beror på, kan man sälja liksom, om man har Coca-Cola-burk till exempel som item nummer 17. Kan man bara sälja det på livsmedelsavdelningen i varuhus 3, kan man inte sälja Coca-Cola-burkar någon annanstans i varuhuskedjan? Ja, kan man väl, men oftast är det ju inte så. Oftast är ju Cola-burkarna på samma ställe, eller? Ja, men jag tänker mig, den här kommer ju innehålla nu, den här tabellen kommer innehålla all försäljning från hela varuhuskedjan. Så om jag har ett varuhus i Örebro som säljer, har en livsmedelsavdelning och säljer Coca-Cola-burkar och sen ett och varuhus... Nej, då är det ju inte beroende. Då är det ju inte beroende, nej, just det. Men i den första tabellen då, kan man inte säga att quantity är beroende av item där heller? Det kan man inte göra heller. Menar du originaltabellen? Ja. Som ser ut från början?
Ja. Det blir ingen skillnad då. Quantity beroende av item. Nej, det kan det ju inte vara. För att det skulle ju betyda att om jag har sålt 3 Coca-Cola-burkar en gång, så måste jag i fortsättningen varje gång jag säljer Coca-Cola-burkar alltid sälja de 3 och 3 och inget annat. Men vilket är det som så här bryter mot reglerna i den här då i sådana fall? I original sale-tabellen. Ja. Vad är det som är funktionellt beroende till en av keynesarna? Ja, till exempel om du tänker kvitton här. Varje kvitto har ju till exempel ett visst datum. Mm. Och det upprepas då en gång för varje rad på det kvittot. Så där har du ju bland annat ett beroende från kvittonumret till datum. Okej. Okay. Och då är det bara säga där och sen funkar det inte. Och sen får man inte. Ja, så du måste ju reda ut alla funktionella beroende i tabellen och visa vilka det är som bryter mot normalformen. Okej. Okay. Mm. Ja, tack så mycket. Okej, då stänger vi av. Slut för idag.